och välkomna tillbaka till Mapparadax. Och det är alltså jag som är i nya Mapparadax Raxmus. Raxmus Björk. Hur känns det, Micke? Vad gör du här? Jag hörde dig spela fotboll och jag satt på jobbet och kände att fotbollstuben får vänta. Mapparadax är viktigare. Ja, men då har jag en idé, hörru du, gosse lille. Fast det är som att köra straffar mot varandra. Fem olika slags straffar som avgör vem av oss som är bäst på det. Ja, jag är bäst. Det får vi se sen. Men Instagram, Micke Ginal, där det måste gå in och följa. Det är faktiskt jätteviktigt. Här, man paddar sig också, om ni vill. Jag följer den redan. Gör så mycket, följ mig där. Okej, Rasmus, vad ska vi göra? Vi ska alltså skjuta fem stycken olika slags straffar. Först är det vanliga då, som man vill då med högerfoten eftersom båda är högerfotade. Sen vänsterfot med fel fot. Och sedan trickshot. Ja, lite no look, chippar och så vidare och så vidare. Och den fjärde, call out penalties. Och det sista, då kör vi barfota. Och du som är gäst, du börjar skjuta. Varsågod. Åh, vilken privilegium. Är det då? Ja. Nej, det är för hårt. Det är för hårt. Han ska ta den. Uruset av mig. Hörs. Han tog den. Eller? Är det ett hål? Det är ett hål. Det är ett stort hål här. Det var i mål då. Nej, det går inte att ta. Det går inte att ta. Han tar ingenting, jag säger det. Han är ett hål. Oh! 4 av 5 är starkt nu. Bra start för Miguel. Tack. Jalla! Ja, ja, det är så viktigt. Stolpen är min bästa vän. Vad heter han? Greger. Au, oh, det är stabilt. Det är bra. Jag kan ha brutit tummen. Nej, sluta. Jag ska vara ärlig och säga, den ligger utanför nu. Bollen var inne. Nej, du skämtar. Jag älskar stolpen till vänster om mig. Greger, Bertil. Jag är muren, Micke i buren, rämmer av muren. Här kommer den. Oh, det är så bra! Det är otagbart. Okej, det innebär alltså 3 av 5 för mig. Då leder du med 4-3 än så länge inför felfotstraffar. Okej, så för att förtydliga, man samlar alltså på sig poäng under de här 5 straffutmaningarna. Så nu har Micke 4, jag har 3 och det är totalsumman sen som avgör vem som vinner. Ja! Ja, det är så dåligt. Det är så dåligt. Ja, det är visst. Det räcker så. Vilken sats han tar. Men den borde jag ha! Ja! Okej, bara så 2 av 5 här. Det är viktigt. Ni ser ju själva, den är inte bra. Det där är äckligt dåligt. Ja. Det är tunnel! Ser ni den tunneln? Det är en sjukt repris på tunnel. Oh, den liksom skruvas in. Och han bara, nja, försöker. Nja. Alla är hemskt! Oh. Den är för hård! Den är för hård! Det står alltså 8-5 till nu. Nu är det alltså trickshot-straffar då helt enkelt. Okej, ni som har kollat på fotbollstuben, ni vet vad som kommer nu. Petter Hansson Deluxe. Petter Hansson Deluxe! Vad är det för något? Stick! Oh. Oh. Förlåt! Oh. Oh. Vad ska jag göra? Nej! Han firar! Vad händer? Va? Tekniken fanns där, men personen som gjorde den missade stort. Men 1 av 5 alltså för dig. Ja. Oj, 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 vad har vi här nu? Det är så bra! Jag bara känner att den här dagen ler mot mig. Vad är det för målvaktsspel? Det är det värsta jag sett. Ah, det är så. Jag har redan kört en no-look, men jag tänker att jag ska köra en no-look powerful edition. Kolla nu. Du har alltså 9 och jag har 7. Ja, du knappar in ändå. Ja. Oh. Inför call out penalties och nu börjar jag. Okej, då börjar vi med höger nere. Oh, sådär ja. Vänster uppe. Ja. All right. Mitten.
Det är så viktigt, mitten. Då kör vi vänster nere. Vad ska du göra? Skit ner det. Nej! Och så är det helt fel. Ja, då vet ni vad som är kvar. Nu kör vi, viktigt. Ge mig! Ja, det där är verkligen gränsvärd. Högt upp till höger. Rasmus får den, men jag tycker att ni kan kommentera. Var den uppe eller var den nere? Nu är det så Mikael! Ska bli kul. Vet du vad jag ska göra? Jag ska ta med den här tröjan. Det är jättevarmt. Okej, mitt första mål. Till höger, lågt. Ner till höger där. Jag tror tyvärr för min del att det där är mål. Allt härifrån. Här. Till dit. Mitt andra skott. Höger kryss. Och det är så tydligt! Det går inte två bättre höger kryss än vad det var. Alltså det var det sjukaste höger krysset någonsin. Jag är nöjd, jag är jättenöjd. Kolla fan, där ligger en slagen hjälte. Så, my next goal is gonna be mitt på. Rakt på, straight forward mate. Nej, den... Jag sa mitt i. Du styrde upp den mitt i, kan jag tycka. Ja, det är så fruktansvärt. Vänster kryss. Ja, sista här nu. Vänster nere. Usch, okej. Okay. Sista här, barfota. Och det läskigt, nu börjar du här. Sätter du många här nu, då avgör du allt innan jag ens kört. Känns bra. Vi får se hur det går. Känns riktigt bra. Där har vi dem. Och där har vi den. Ja, det är rakt upp i huvudet. Vad händer nu? Han är på den, men den går in. Den är så stark, den är så tung. Den är så hård, den är så stark. Där ligger han, än en gång. Den stora mapabbox. Men varför skjuter jag rakt på? Det är helt orimligt. Nu blir jag lite irriterad. Det är så viktigt! Den satte 1 av 5. Det är inte bra. Lägg av. Rasmus! Rasmus! I mitten! Så ja! Jag har den ju i, jag har allt i mina egna händer, men den slinker in som en liten råtta. Roligt att vinnarna då vänder i det här läget till att jag nu har chans att avgöra hela videon. Nej. Jag har alltså avgörande läge här nu, såklart kommer jag bjussa på någonting speciellt. Nej. Adel! Ja! Det är så gött, är det sudden då eller? Ja, det är sudden death. Varsitt skott då, barfota. Jag känner att det är ett riktigt dåligt straff. Men det spelar ingen roll för att den går in. Den går in! Det är otagbar. Ja. En runda till. Sista målet idag kommer här. Nej! Det är inte sant. Och så börjar det regna här nu. Det är som en symbol för att jag kanske kommer förlora här nu. Den här måste in i mål. Annars vinner Micke. Vad glad jag blir. Nej, jag blir ju glad för din skull, men det är hemskt ju. Ja, men hörni, hoppas inte att det här var en skojig video. Lämna en like här nere och en kommentar för Mickes vinst. Skriv en kommentar om ni gjort någonting kul på fotbollsplanen. Om något snyggt mål, snyggt dribbling. Då vill jag höra om det. Gör det. Och så får du precis som alltid subscribe. Om inte det här gör det, så ses att vi ses nästa gång. Ja, med två bra mål. Verkligen.